We're Finlandia legends, Cornel and Finn, Omen and a dog, looking for adventures abroad, just fulfilling our dreams. A vagabond at heart says, a new beginning is here. So let's pack up and leave, take a break from work, drive down on unknown roads. Let's sleep under the stars, park up and play in the park. We're Finlandia legends, daydreaming on tour, so welcome on board. We've got each other, no need for luxury, just two best friends, spreading our wings, see how far we can go. Seek out an old forest, take in the beauty of nature. Let's swim in the ocean, pick shells on the beach, discover hidden gems. Let's watch the sunrise. Hörni, god morgon. Klockan är 7 på lördag morgon. Vissa är tidig i 8 här. Hörni, jag tror jag ska gå på husvisning imorgon. Jag tror inte det är till salu, men man kan ju alltid prova. Hoppas det spökar där. Ja, så här kan det se ut när man gör mat. Det ser ut som man skulle vara stor kökskock. Och så krauter. Flaska sprit där i, ja. Ja. Det där var ett jättebra fynd, den här skräppåsen. Som får vara utanpå dörren. Helt perfekt. Så här ser det nu då ut här utanför. Min lilla solstol här. Nu håller jag på att sy här med flygnätet i värmen. Och så har jag bundit fast silvernätet där bak. Ja. That's about it. Nu väntar vi bara på maten och vattnet ska koka så jag får göra mina, ska visa, de här som jag köpte igår på Lidl. Vi ser då, det är färska, så vi hoppas de är bra. Nu vet ni hur ni ska göra ett eget aircondition. Fläkten på in. Två stora kylklampar där inne som är frysna. Och det blåser iskallt. Så nu är klockan 8 på kvällen och jag ska gå till Mont Saint-Michel. Så att kunden har druckit tillräckligt. Jag har en mobilfläkt där på golvet som också blåser för fullt och den är uppladdad. Så nu ska det klara sig 2 timmar kanske. Allt för hunden. Nu går vi till bussen.
Så här ser det ut. Där framme väntar. Här är busshållplatsen då. Och så har de elbussar. Och bussarna går från 7 på morgonen till 11 på kvällen. Där. Mäktigt. Oj. Herregud. Får nog sätta på ett koll här innan det blir mörkt. Jag kan nog gå tills det är mörkt och plocka snäckor. Ska vi ha något?
Ja, hörni. Det bär uppåt och det bär uppåt. Vet du hur man har med iste? Jag har nyss varit inne i kapellet här och tänt 2 ljus för pappa som är borta och mamma som fortfarande hänger kvar och kämpar. Och skrev i deras bok. Så nu väntar då det här äventyret. Jag antar det är några trappsteg. Jag skulle inte ha ätit strax innan jag åkte. Men tack och lov åt jag inte så mycket. Och ni vet väl om här att man kan faktiskt boka en natt och få sova här. Jag skulle gärna kunna boka det för en månad i alla fall. Så man skulle hinna utforska. Tänk om det spökar. Det är någon som har någon liten bebis där. Ja. Det är som det ska vara så här på ett kloster. Oj, måste ta mig en andningspaus. Jädrans. Undrar hur många jag har gått. Det tar som aldrig slut. Jag har ingen aning var jag är här heller. Adri cuando él está ahí. Sí, si me dejaran. Y cerramos. Bueno, mañana nos vamos hasta más. No, pero no va a estar. ¿Pero? Sí, sí, lo que me llama la atención, porque sí, normalmente. También tiene. Jag lär få bra zonterapi hörni. Och jag har barfotaskor. Skönt under hälarna och framtinorna när stenarna är lite runda. Känns precis som någon jag trycker med tummarna under fotsulorna. Jätteskönt. Gratis massage. Att se bilar här, det är ju som lite antiklimax. Vi skrev på en sån här mitt i allt linbana. Undrar vad de fraktar där. Bodies. Nåja, vi fortsätter. Ja, men hörni,
Det har varit lite cirkus här. Folk har skrikit och hundar har ylat. Det är ju så att det är ju som årstiden för fåglar att ta sina små bebisar. Och kommer man som människor med hund så får man ju vara beredd på att bli attackerad. Det är fullt naturligt. Så kvinnan hon gallskrek och sprang och hunden han kutade. Ja, så är det. Må vi väl ta några fotografier här då. Men hörni, jag har fått lite snäckor och sett solnedgången och gått i trappor som heter duga. Lilla fina borgen. Klostret.
Jag kan verkligen rekommendera det här. Det är riktigt fint. En liten upplevelse för er som gillar lite gotisk stil. Jättefina restauranger och mysiga. Shopparna, de hade stängt. Jag vet inte när de stänger. Kanske vid 5 eller 6. Men jag hittade en som var öppen. Så jag köpte 2 saker. Ska visa sen. Men nu börjar ju lamporna tända så här. Jag ska gå in och ta mig en öl. Och så har jag fått mig lite snäckor. Så nu tappar jag dem. Jag har fått mig lite snäckor. Jag ska framkalla en bild av det här och sätta epoxy och sätta snäckorna i. Jag ska försöka vara lite tyst. Det är ju campers som sover. Klockan är 12 på natten. Men ni såg den här. Krauters. Jag har ingen aning vad det är. Då luktade det precis som... Jag vet när man var liten och det fanns en hostmedicin. Det luktar precis så. Men... 35% i. En halv kaffekopp. Skål. Ska vi smaka? Oj. Varmt och gott blir det. Det är lite kyligt i natt. Det är sånt där fuktigt. Så när jag kom från Mont Saint-Michel så var kläderna riktigt fuktiga. Och det blir så när vi är så nära havet. Jag hörde 2 engelska kvinnor pratade i telefon. De facetimade med sin gamla mor. Visa solnedgången. Och de sa att när de var här tidigare idag så såg de delfiner. Aj då, vad man missade. De som är så vackra. Får du säga som de sa i djungelboken. Ett kittlar skönt i kistan. Oj. Ja. Så är det. Så gott folk. Idag har vi fått lite regn. Kändes uppfriskande. Vi har ju inte fått någon regn på min resa sedan jag får hemifrån. Så att det var skönt. Alla gick med regnkläder och paraply och halvsprang de som inte hade det. Jag gick här nu i linne och rastade hunden en lång bit och det var så skönt. Fick man ju en gratis dusch. Nu har jag tömt mitt gråvatten, tömt toaletten. Jag har laddat upp 20 liter vatten plus min 20 liter dunk som jag har under diskbänken. Idag är vi på väg till någonting som jag verkligen har velat se. Och det är Ohama Beach. Och det är härifrån den vägen jag väljer. Sådana mindre vägar. Det är lite dryga 2 timmar. Jag har inte druckit något kaffe ännu idag men jag får väl dricka när jag kommer fram. A new beginning is here. So let's pack up and leave.